Och så ska man upp och jobba. Hörru, Julius. Du, varför har vi sjöröver alltid en lapp så här för en ögat? Ja, jag vet inte, men det kanske är bra när man siktar. När man ska skjuta lite, liksom. Mm. Så slipper man knipa med ögat. Det är ganska bra. Ja, det är jättebra. Men du, du tror inte att de kan få ena ögat skadat någon gång, va? När de har slagit, kanske. Hur är det? Det vore väl konstigt om alla pirater skulle fått just höger öga skadat, va? Nej, det var bara för att se tuff ut, tror jag. Och det är klart. Ja, det ser ju rätt hemskt ut. Men en sak som jag inte fattar när det gäller sjörövare. Vadå? Varför måste de ju skriva ner sina skatter? Varför kan de inte sätta in dem på... Ta med dem på skeppet? Eller sätta in dem på en bank? Ha? Det finns väl inga bank på den tiden. Och förresten så kan man inte komma med stulna pengar och be att få sätta in på en bank, så du. Ja, men det verkar så jobbigt att hålla på och gräva bara. Men tänk om sjörövarna skulle sätta in pengar på en bank. Då behövde man ju inte rita några häftiga kartor ju. Nej, det förstår jag. Då var det bara att köpa en karta över Stockholm och så sätta ett kryss vid Handelsbanken. Tycker du det skulle vara något kul att hitta en sån karta, va? Nej, nej, det har du rätt i. Du, ta ner det här. Ja. Det här gör vi. Nu är du kaparen själv. Så här är soffan. Det är skeppet med segel och kanoner och allting. Nej, gud, åh, du barnslig. Va? Äntra, Peppe. Nu kommer jag. Nej, men sluta. Aj, Julius, sluta. Det gör ju ont. Sluta, sa jag. Är det inte piraternas drottning? Svarta havets skräck som står där, va? Ja, skulle du vara karibiska havets fasa, va? Ja. Det tror jag. Det kan du lita på. Nej, jag trodde det var något tångruska. Aj, trots det här gassohavet som vi plockat upp. Vakta din tunga, piratdrottning. Kom ihåg att du snart är min fånge. Ja, du, det har vi inte sett. Det är lika bra att du ger dig, piratdrottning. Aldrig i livet. Hellre hoppar jag till hajarna. Ja, då, då. Men dra ditt svärd. Det har jag ju redan gjort. Ja, visst, ja. Har du fått säga något annat? Okej, min sista stund. Kom än. Nej, ge dig din ynkliga skrutt till fasa. Jag ger mig väl då. Ja, ge dig. Hedan efter får du jobba i köket. Köket? Ja. Vad är det för larv? Jag vill gå över plankan. Nej, vi har inga plankor där hemma. Det blir något hudiska i alla fall det. Vad är det här för ett knasigt sjörövarskepp? Någon liten plankstubb måste väl finnas i alla fall, va? Du kan väl ta strykbrädan? Du får hålla emot ordentligt. Ja då, det är klart. Hallå alla hajar, det är dags att käka. Ni får plankstek idag. Håller du emot ordentligt idag? Ja, tjata inte. Karibiska havets fasa, vill ni vara så vänlig och gå över plankan? Hajarna måste ha frukost. Ja, jag går. Men kom ihåg, mina män kommer att hämnas mig idag. Inte idag. Se så, över plankan nu då. Så, så. Vet du en sak? Nej, vadå? Vi är släkt med riktig sjörövarkapten. Nej, det har pappa sagt. Va? Ja, visst. Julius Svarta Handen Julofsson heter han. Vad du snackar. Åh. Har du inte sett tavlan? Vilket tavla? Sjörövartavlan förstås. Har inte pappa visat den för dig? Nej, det har han aldrig gjort. Vänta här så ska jag hämta den. Tack. Titta här, får du se. Här har du en riktig sjörövarkapten som ska gå över plankarna rakt ner till hajarna, va? Åh, titta. Åh, fy vad läskigt. Visst. Nä, stackarn. Det står här. Sjörövarkaptenen Julius Svarta Handen Julofsson
ska gå över plankan i Svarta Karibiska havet 1731. Nej. Den 2 januari, ja. Står här. Det är det. Åh, kan vi inte rädda honom? Rädda? En gubbe på en tavla? Nej, inte han. Jag menar den riktiga Julius Svarta Hannen Julofsson. Kan vi inte rädda honom? Snälla. Ja, hur skulle det gå till? Den här. Ja! Framkallan! Det är klart vi ska använda framkallan. Ja. Vänta, jag skriver. Julius Svarta Handel Julofsson. Karibiska havet. 2 januari 1731. Ska jag trycka? Ja, men tryck nu då innan han dråsar i. Ja, ja, okej, här kommer han. Ja, vi är alla råbarkade gaffelnockar. Var tog havet vägen? Var är vattnet? Var är alla hajer? Var är mitt fartyg? Goddag, Svarta Handen. Du känner mitt namn? Ja, det står ju på tavlan. Vilken tavla? Står på tavlan, dumme. Begriper du att han har... Svarta Handen har aldrig sett tavlan heller. Ursäkta att vi inte plockade fram lite tidigare, men... Så ni slapp att vi blev åt alltså, men... Vi fick i alla fall bort det från hajarna. Det är ett rackarspel och satig i görningen. Trolleri elände. Aha! Vi gick hädan i små ansjofiskar. Är åttarmade bläckfiskar. Vik hedan, trollerigubbar. Jag klart för det senaste er mot detta kanonpokarna. Kavum! Lägg av och larvar, hörru. Det är bara Julius och jag. Vi vill inga trollerigubbar heller. Vill alla löskokta löjrumstinna honor. Det är jag som heter Julius. Ja, men jag heter också Julius. Vi är nämligen släkt och jag är uppkallad efter dig. Vad är min position? Position? Ja, var befinner jag mig någonstans? Hemma hos oss, familjen Julesson i Stockholm. Vad är det för bäring? Stockholm, vad är det för bäring? Nyss slog jag ju plaskan i den karibiska sjön. Ja, nyss och nyss. Det var väl närmare bestämt 250 år sedan. 250? Milda makaroner, då skulle det vara. 1981, just det. Mm. 1981? Ja. Åh, alla svart. Ja, fast hade du kommit för några dagar sedan så hade det varit 1980. Ja, men tackar det här. Alla hårdkokta makaroner. Här kommer man alltså direkt från Karibiska sjön. Och så står man plötsligt och pratar med ett par sillstrypar i Stockholm. Hörru, Julius. Mm. Varför har ni sjörövarallt en sån här svart lapp i en öga för? Ja, om jag visste det. Tack så mycket. Personligen så är med mig alltså att jag har lite dragit i min kajuta där jag ligger. Och så låg jag ligga med ögat vänt emot väggen. Va? Eller skottet som vi säger på sjön. Och då fick jag en liten vagel. Det är alltihop. Jag tar av mig så här och vilar ögat ibland. Men du, titta på tv nu. Nu kommer det lite. TV? Gör den där burken där borta. Burken? Burken? Lådan? Ja, vi ska se på lite film. Så. Mm. Film? Mm. Visst, film ja. Här, ta en macka. Vet nej. Skalka luckorna. Öppna kanonportarna. Styrbord, bredsida, kagum! Vid alla små hackade sardiner. Det här börjar bli ruskigare och värre än någonsin nu. Vad hade jag här att göra i den här tiden? Ja, men vill du hellre att vi ska skicka tillbaka dig till hajarna kanske? Nej. Då stannar jag väl hellre här i den här konstiga tiden, hur tokig den än är. Förresten, var är glaset? Vadå glas? Uret! Jaha, den här är opolit. Den står igen. Tänk att när jag stal den här va, så sa han ägaren att den här den garanterar går hur länge som helst. Det gör ni inte alls, där kommer vatten in. Det är otäckt alltså. Nej, vad hade jag här att göra? Ja. Vadå, vad hade jag här att göra? Ja, vad hade jag här? Men du kan väl stanna i den här tiden. Ja, ta ett jobb och fixa en våning och sådär. Nej, min lilla sjöjung, så du vet inte vad du talar om. Men vem skulle vilja ha mig? Vem skulle vilja ha mig? En gammal sjöbjörn som bara kan hugga huvudet av folk. Ja, hugga huvudet av folk. Det lever man inte på länge i Sverige idag inte. Nej, men du måste ju kunna någonting annat. Någonting. Ja. Var inne i glödsvädda skulle... Jo, segla kan jag ju. Segla kan jag. Ja, visst. Men det är klart, jag kan ju bara segla gamla sjörövarfartyg. Och då har ni väl inga kvar utav vad skulle jag här och göra.
Vem vill ha en gammal sjöbuse som bara kan slåss och segla gamla fartyg som inte finns? Ja, kanske någon cirkus, va? Cirkus. Nej, men jag vet! Vasamuseet, såklart! Vad sa? Vasamuseet! En livslevande expert på tackel och tåg. Kommander upp och livet ja. Och mot. Ja, men det är ju bra. Levande historia. Oj! Vasamuseet! Stopp! Vad är Vasamuseet? Jo, men det är ett museum med ett gammalt skepp som sjönk någon gång på 1600-talet. Visa mig på sjökortet här. Så ska vi ta ut kurs och bäring. Och ge oss iväg. Jag ska dit och omedelbart. Här är du. Ja. Du ska dit. Kan du bara gå förbi. Här, dödmansgrav. Ja. Ska ta Djurgårdsfärjan här. Djurgårdsfärjan? Så, ja. Förbi bra. Gravstenarna och det kan vara... Titta, har Göllan gjort ett nytt draperi här? Vad fint, tillsammans måste dra bort. Vad är det? Det är spöken! Det är spöken här! Vad gör ni här? Vet ni vad klockan är, va? Klockan är 9 på morgonen, inte 12 på natten. Så jag föreslår att herrarna går in i vägg här någonstans. Titta på klockan då! Kom. Titta, klockan är 12. Klockan är 12. Klockan måste ha stannat. Ja, men det är ljust ute. Spöken ska väl inte vara ute och hoa mitt på morgon. Och du är utan huvud där. Kan du inte ta på dig det? Det här ser inte riktigt klokt ut. Morgon, pappa. Är det där för mig? Ja, inte vet jag. Det är några spöken som inte riktigt vet vad klockan är. Spöken? Ja, visst. Sätt dig. Nej, men spöken, de spricker ju när solen går upp. Det är lugnt, det är inget spöke. Du. Ja. Den ena ser lite trasig ut, han med huvudet under där. Jag menar inte så där lite grann, jag menar att de försvinner så fort det blir morgon. Stå inte där och glo. Men vad vill ni då, hörni? Jag har ingen aning, de bara stod där. Gå hem nu, stå inte där och spöka. Men kan ni inte prata då? De säger lite ord. Det är rent spökligt. Jaha, hur vore om man kunde få lite frukost nu då? Du, kom hit och ät frukost med oss. Ja, kom. Ta på att äta frukost framför tvn. Nej. Du vet vad jag har sagt om att äta frukost framför tvn. Nej. Vad har du sagt om att äta frukost framför tvn? Har du sagt att det är kul? Har du sagt att det är jättemysigt att äta frukost framför tvn? När det i alla fall är jullov. Har du sagt någonting om att äta frukost framför radion? Eller lunch framför tvn? Har du sagt något om det? Har du sagt samma sak om att äta frukost framför radio som du har sagt om att äta frukost framför tvn? Har du det? Eller möjligen frukost bakom tvn kanske? Och vad har du i så fall sagt om middag framför tvn? Ja, ni får äta frukost och middag och lunch vad ni vill, men jag ska äta här framför frukostbordet. Ja! Vänta, jag måste ha med mig lite bullar. Ursäkta, jag frågar herrarna, skulle du smaka med kopp kaffe och lite torra skorpor till frukost? Det var väl en schysst frukost? Ja, rolig också. Mm. Hur ska vi göra nu då? Ja, vi kan väl blåsa en tavla. Du menar måla en tavla? Nej, blåsa en tavla. Vad är det för något? Ja, det har vi gjort på teckningen en gång. Det är rätt kul faktiskt. Mm-hmm. Kom, ska jag visa dig? Ja! Men hur gör man då? Visa! Vi lånar lite av pappas färgburkar här. Och sen så behöver man lite papper. Så, okay. Och sen så behöver man inget mer. Utom lungor förstås. Får man penslar då? Ska jag hämta penslar? Nej, behövs inte. Behövs inte? Nej. Titta här nu. Ta lite. Ja. Så. Oj, sen. Ja. Och sen då? Ja, sen är det bara börja blåsa. Blåsa? Ja, visst. Ja, får se då. Titta här, ska vi se. Ja, titta vad fint. Jag vill också prova. Vänta, ta bort det här. Jag vill också prova.
Vänta, jag häller lite färg där. Så. Och så där. Och den vill jag ha. Så. Okej? Okay? Och... Ja, ja, men inte så hårt. Inte med händerna. Jo. Men inte så hårt. Man kan blåsa uppifrån och så från sidan också. Ja, se. Åh, vad snyggt. Ja, visst. Gud. Nu ska jag hämta lite rödfärg också. Ja, vänta. Och jag fortsätter. Då kan man kanske bli blod. Ursäkta, man frågar, men vad gör herrskapet med mina färgburkar? Det blåser tavlor. Ja. Jättekul. Kom. Vi tar bara lite. Blåser tavlor? Ja, man jobbar så här. Man häller lite där som jag har gjort. Och så häller jag lite där, så där. Ja, och sen är det bara blåsa. Så här. Man får hjälpa till lite med vad är det där? Ja, vad är det för någonting? Jag tror att jag ska blåsa en tavla själv. Spindeln. Ja. Jag tror att jag ska blåsa en tavla själv. Ja, men du blir yr i huvudet, pappa. Det är jättejobbigt att blåsa. Ja. Vadå yr i huvudet? Här ska du se en som har lika stora lungor som Leonardo da Vinci. Va? Ja. Ja, där ser du. Nu ska jag flytta på den små tavlan. Här ska du göra en stor tavla. Nej, du kommer... Flytta på den där. Flytta på den, säger jag. Jag kommer aldrig orka blåsa den där stora, pappa. Den klart är att jag kommer orka blåsa på den här. Vad pratar du för dumheter? Så. Och så tar vi lite grönt här. Så. Så. Akta så inte spökarna ser oss. Så. Och titta så. Vad fint. Så. Har vi någon ena där? Lite mörkret där. Så. Gud, det här blir jättemaffigt. Nu ska vi blåsa. Jättemaffigt. Okej. Bra. Kom igen. Flytta på det, flytta. Farsan, han ska ju alltid vara. Flytta på det, flytta på det. Åh, gud, vad det är duktigt. Nu ska vi se på min tavla. Titta. Gud, vad du är duktig, pappa. Jättesnyggt. Ta bort dem! Ta bort dem! Spöke 1, Gripsholms slott! Spöke 2, Gripsholms slott! Spöke 3, Gripsholms slott! Jag sover så jag alldeles anfådd. Ju mer jag tänker på den där personframkallaren, ju bättre tycker jag att det verkar vara. Jag har kommit på en idé. Ja, men bara ingen sån där smäll som du smäller om. Nej, lugn. Det är mycket bättre än Pia Bildal. Fantastiskt. Ta fram maskinen. Ja. Julie, jag hoppas verkligen att du vet vad du gör. Jag har så mycket intryck. Jag ser dina ungar. Är det sagt? Men, är det sagt att, är det sagt att den här maskinen bara kan ta fram personer från jorden? Va? Nej! Ska du plocka hit rymdvarelser? Nej, vad kul alltså! Ja, åttaarmade monster i julmaten. Nej. Är inte det alltid vad mänskligheten önskar sig? Ända från stenåldern. Och få reda på om det finns varelser på jorden. Eller om det finns varelser i rymden, menar jag. I rymden naturligtvis. Ja. På Mars och på Jupiter och... Va? Ja. Vi måste ta reda på om det finns varelser. Har vi några balla grannar i rymden? Kom hit alla Vintergatans folk, så ska vi ta reda på det. Alla Vintergatans folk? Vadå, snöskottarna? Nu prövar vi först med Mars. Jaha. Så. Varelserna på Mars. De var inte hemma. Ja, om det inte kommer någon, då kan det inte finnas några varelser på Mars. Nej,
bra. Ja, smart. Visst, jag är så logisk. Men ja. Nu måste vi pröva med Jupiter. Vi prövar med varelserna på Jupiter. Ja. Är ni med då? Mm. Varelserna på Jupiter. Wow! Ta bort det, ta bort det! Ta bort det, ta bort det! Ta bort det, ta bort det! Ta bort det! Ta bort det! Ta bort det! Sitt inte där och bråla, Julius. Det är du som sköter det. Ta bort det! Jag visste det. Ja, jag ska ta bort Nej, det var en förfärlig varelse. Aldrig alltså att jag åker till Jupiter. Nej, aldrig. Julosson? 9, 1 och 10. Ja, tack, tack. Konstigt. Vem var det, pappa? Fröken Ur. Fröken Ur? Ja, visst. Men hon brukar väl aldrig ringa själv? Nej, men hon kanske har tråkigt, så det var ingen som ringde och då tyckte hon kunde ringa upp hit. Vänta, det kanske hon igen, jag svarar. 9, 2 och 20. 9, 2 och 20. Det var hon igen. Nej, men vad konstigt, hon kanske tror att inte vi har några klockor alls. Ja, men vi har ju massor med klockor. Men hon kanske tycker att vi ställer dem dåligt. Julius går ju alltid fel. Honom får man ju dra upp på månaderna. Svara, Julius, svara. Ja, hallå, det är Julofsson. 9, 3 och 30. Jaha, så, ja, tack. Det var hon igen. Ja, men det här verkar inte klokt. Julian, ta och ring upp fröken Ur och säg att vi vet vad klockan är. Ja. Vad är det för nummer? 90510. Upptaget. Jaha, upptaget. Då ringer hon hit, ska du säga. Jag tror att hon ringer hit, alltså. Det tror jag. Ring igen. Nej, nu är det ingen svar. Hon har kanske gått ut. Hon har gått ut, tror jag. Nu ringer på dörren här. Var är det är någonstans på dörrarna. Nej, men snälla, Julia, du måste lära dig. Nu, jag vet, det är här. 9, 6 och 30. Ja, men vi vet ju vad klockan är. Vi har ställt den där klockan i hela huset. 9, ja, men ni vet vad klockan är. Men vem var det? Ja, det var fröken Ur, hon har börjat med hembesök, antagligen i Sylén. Ja, då fortsätter familj Julossons kartläggning av rymden. På Mars fanns det ingenting, och på Jupiter var det bara läskiga underliga varelser. Nej, jag tycker vi prövar Saturnus. Det verkar vara en trevlig planet. Varelser på planeten Saturnus. Titta på den där, va? Han verkar okej, tycker jag. Ja, han ser fin ut. Hur vet du att det är en han? Han ser hannig ut. Jaha, goddag. Välkommen till jorden. Går det sitta ner? Vad säger han? Ja, hur ska jag kunna veta det? Han vill nog veta om det var den här apparaten som tog hit honom. Oh. Hjärtligt välkommen hit. Ja, men han ser glad ut. Ja, han verkar gilla framkallaren. Ja. Men jag förstår inte vad det är han vill för någonting. Fråga om han vill ha lite kaffe. Ja. Vill du ha en kopp kaffe? Gurka, han kanske är vegetarian. Gurka, Julius, spring och hämta en gurka. Ja, gurka. Här, gurk. No. Det är något med framkallaren. Ja, men varför pekar han på dörren? Väntar han att någon ska komma? Jag öppnar, ja. Nej, men vad jösse namn. Det är ju Miss Piggy, vet jag. Ursäkta, finns här någon varelse från planeten Saturnus? Ja, det gör det faktiskt, men hur kunde ni veta det? Jag har blivit kallad hit på radio. Var snäll för mig till denna varelse från Saturnus. Ja, vi ska göra det, men hur... Jamen. Åh nej, jag kollar! Åh, kolla inga källor! Nej, men titta, de kan ju prata med varandra! Men hur kan du
snälla någon? Ja, visst ska vi göra. Miss Briggy! Jag har kommit ner till jorden på en hemlig expedition. Men så gick mitt rymdskepp sönder och jag kunde inte komma tillbaka. Men nu kan du svenska då? Jo, innan jag kom ner till jorden, jag lärde mig flera jordiskt språk. Stackars er, alltså, ni kommer inte hem nu då? Ja, jag tänkte, ni skulle kunna hjälpa mig. Jaha, men vi har ju ingen rymdskepp här. Nej, men vi har en framkallare. Här ser vi en sända oss tillbaka till Saturnus. Båda två! Ja. Där har vi inte länge till här på jorden. Vill ni inte hjälpa oss? Jo, men det är klart! Ställ er bara här vid granen! Här. Ställ er här så ska vi hjälpa er! Ja, där ser man vad mycket nytta man har! Där ser man vad mycket nytta man har av en framkallare! Miss Piggy, håll ihop med kompisen där, annars försvinner bara han till Saturnus! Nu får de vara med här till Saturnus! Åh, ja men det var väl jättetrevligt. Åh, nej men tänk den där stackaren var orolig han måste ha varit. Ja men du vet, nu ligger vi ju bra till på Saturn. Ja.